Det finns bara en låt kvar. Gissa vilken, får vi höra. Då vill jag att ni sjunger med. Nu blir det väckelsemöte. Nu är det väckelsemöte. Men så sitter här nere och fryser. Vi tror ni är någonting av Guds frukt, men ni är bara någonting av Satans frukt. Guds barn, era jävla barn. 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 Ska veta vad det är. Vad finns det ner på? Något av jävla skit. Guds barn är jävla barn. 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 Ta till fina lära. En lära som är fel. Borde kliva ner på jorden. Ser du där? Guds barn är jävla barn. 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 Tack så bra! Nu dröjer 23 år till. Håll ut, håll ut! Vi måste köra om en och samma låt för att vi har några fler låt att spela. Vi är för gamla för att komma ihåg alla andra. Lars Barkhult i Darsle. Sluta gidd. Ja, vi är överväldigade. Tack så hemskt mycket. Okej. Okay. Det är bra, tycker jag. Det är bra. Det är bra.